Kan du berätta lite om de arbeten som pågår i det här projektet just nu? Just nu så är det ju en gjutarvecka och då gjuts 5 betongfundament till 5 vindkraftverk. Så att ett fundament om dagen och det sker var fjärde vecka. Är ni i fas tidsmässigt? Tidsmässigt har det ju gått fantastiskt bra och det är mycket tack vare ett fint väder och vintern får gärna vänta ytterligare någon månad så blir det, men det ligger riktigt bra. Har du någon koll på hur många vindkraftverk eller vindparker som du har varit med och projektlett? Det har ju, som i projektutvecklingsfasen så handlar det om en 250 vindkraftverk. Det betyder att du med någon viss säkerhet borde kunna uttala dig om de speciella utmaningarna med att bygga här uppe på Glötesvålen. Det kan jag göra. Alltså, varje projekt är unikt i sig, men det här är det mest unika som jag har sett någonstans egentligen. Den här miljön, 1000 meter över havet och där vi verkligen försöker minimera ytorna att bearbeta så lite mark som möjligt för att bevara så mycket som möjligt av den här unika naturen. Det är en utmaning och det tycker jag man har lyckats, eller vi har lyckats väldigt bra med här med hjälp av duktiga entreprenörer. Det måste jag säga. Vilken betydelse har ett sånt här stort projekt för en glesbygd kommun som Härjedalen? Det har en enorm betydelse. Bara som man ser nu under etableringsfasen här under uppbyggnationen så finns det ju goda möjligheter för näringslivet att vara med och bygga upp vindkraften. Och det är också viktigt för kommunen att kunna profilera att vi tänker också miljövänligt. Tänker du något speciellt när du vet nu att det är IKEA som blir ägare av, det här, av den här vindkraftparken? Känns bra tycker jag. Det känns bra att det är ett företag som vill jobba med miljöfrågor och som också tänker långsiktigt. Det tycker jag är viktigt och det passar väl med den, kan man säga, profil som vi också vill ha i kommunen. IKEA bestämde sig, eller vi bestämde oss redan 2005 för att växla över från fossil till förnybart. Och som en del av det är våra satsningar på vindkraft. Varför blev det just Glötesvålen? Glötesvålen är ju vårt tredje projekt i Sverige och det är ett fantastiskt bra läge. Och tillsammans med vår leverantör så har vi hittat en mycket bra plats där vi ska sätta upp 30 kraftverk så småningom. Med tanke på att vi bestämde oss att växla över så har vi ju kämpat nu sedan 2005 att göra det. Och i Sverige så har vi redan nått 98%. Och Glötesvålen är ju ger ett stort bidrag till IKEA, inte bara i Sverige utan också till våra övriga nordiska länder. Hur ser de boende i Glöte och Dravagen och närområdet på det här vindkraftsprojektet? Efter tiden nu så kan man konstatera att det har varit en del motstånd naturligtvis som det alltid är. Därför att det är svårt att sätta sig in i vad det här egentligen är. Det är svår. Därför så hade vi ju en mängd utbildningar där alla som ville fick komma hit till Glötegården och vi informerade tillsammans med experter. När det nu börjar byggas här efter många om och men så är det väldigt många som var negativa förut. De är positiva nu för att nu ser man att det här blev ett projekt. Vad betyder det här projektet nu med 30 vindkraftverk för din verksamhet? För min verksamhet betyder det en hel del. För det första har vi fått väldigt mycket arbete på grund av att de har varit här och arbetat med mycket entreprenörer under 2 somrar nu då. Och nu blir det en tredje där monteringen ska vara. Men i framtiden så ser vi en enorm potential när IKEA ska köpa alla vindkraftverk och vi kan jobba vidare med dem och se på kanske ekoturism eller något sånt där. Det finns oändliga möjligheter. Alltså, i huvudet så rullar det hur mycket som helst. Det är väl bara frågan om vart gränserna går och vart vi ska se någonstans. Men alltså, allt från ekoturism till försöka framhäva hela Härjedalen i sig så att säga. Det är inte kanske bara Glöte och Lofsdalen utan man ser ett större perspektiv. Och då kan det bli väldigt bra i slutändan.